Ja, ska vi fortsätta lite med optimeringar? Jag har kompletterat min databas här. Vi hade vår tabell med anställda, samma som förut. Så nu har jag slängt kontorstabellen och istället så har vi en tabell med projekt. Nummer ett, Apollo-projektet. Nummer två, något annat projekt med en budget. Och sen är det så att de anställda arbetar på projektet, så vår AP-tabell, arbetar på-tabellen här, säger att anställd nummer ett jobbar på projekt ett, anställd nummer ett jobbar dessutom på projekt två och anställd nummer två jobbar på projekt ett, precis som anställd nummer ett. Så att vi har, om man ska hitta nycklar här i tabellerna, så är det förmodligen så att anställningsnummer är nyckel, projektnummer är nyckel och de där två tillsammans lär vara en nyckel. Är en nyckel. Och för optimeringen sen så kan vi bestämma antalet rader. Låt oss säga att anställda tabellen har 1 miljon anställda. Det kan man tycka är mycket i ett företag, men jag satt faktiskt och kollade det här. Walmart har 2 miljoner anställda och amerikanska Department of Defense har 3 miljoner. Så att det finns så här stora företag. Projekt har vi inte lika många, vi har typ 1000 stycken. Och sen arbetar på. Låt oss säga att varje anställd jobbar i genomsnitt på 2 olika projekt. Så då blir det ju 2 miljoner där. Och då inser man även att i genomsnitt så kommer varje projekt att ha 2000 som jobbar på. Okej. Sen ska vi ställa någon form av SQL-fråga här också. Och då skriver jag upp en SQL-fråga här. Så får ni berätta för mig vad den frågan frågar efter. Select A-nummer, A-namn, alltså nummer och namn på en anställd. Från A, AP, PIN, tala våra tre tabeller. Where A-nummer är lika med A och nu blir det inget konstigt här med att det finns en tabell som heter A och en kolumn som heter A. För att här är det bara kolumnen A, det kan vara så att det är den kolumnen. And P är lika med P-nummer. And lön är större än 1000. And P-namn är lika med Apollo. Så, här har vi en SQL-fråga. Och om man ska uttrycka det här på vanlig svenska så, vad är det vi frågar efter? Efter nummer och namn på alla som jobbar på Apollo som har lön över 1000. Ja, precis. Och skriver man lite mer komplexa SQL-frågor så lär man sig efter ett tag att ja, jag har tre tabeller. Då behöver jag 2 stycken hopkopplingar. En där och en där. Och det är ju den där och den där som är hopkopplingar. Det vill säga join-villkoren för kopplingen mellan anställd och arbetar på. Respektive arbetar på och projekt. Och sen har vi dessutom ett urval som väljer ut rader i anställda tabellen, lönstora 1000. Och ett urval som väljer ut rader i projekttabellen, projektnamnform. Låt oss nu göra den enkla översättningen, den systematiska översättningen till grundformerna. Jag skriver systematisk översättning. Till relationsarv.
För att även om nu är det inte exakt så här relationsalgebra som databashanteraren använder sig av, så är det mera likt databashanterarens inlaget än vad SQL. Vi börjar med att göra kartesisk produkt mellan alla tabeller. Så jag får börja lite långt åt höger här för att få plats med allting. A, kryss, A, P, kryss, P. En stor kartesisk produkt. Sen har vi ett select-villkor. Det är hela allt det här. Allting som står i webbvillkoret. Och select A-nummer är lika med A. And P är lika med P-nummer är... Jag fick inte plats med det. Jag skriver punkt, punkt, punkt. Och för att tydliggöra att vi gör det här först, så sätter jag parenteser åt alltihopa. Och sen har vi då dessutom projektionen på slutet. Projektion A-nummer, A-namn. Så. Det är den systematiska översättningen som vi enkelt kan skriva ett översättningssteg som det här. Och vi kan rita ett träd. Och då är det ju så att ska man ha kartesisk produkt mellan tre tabeller, så kan man antingen börja med den där eller med den kartesiska produkten. Och tänker oss att kartesisk produktoperatorn är vänster associativ som vanligt, då är det ju A kryss AP man börjar med. Så ska vi rita ett träd här så blir det ju A kryss AP. Så alla kombinationer mellan rader i anställda och rader i arbetar på. Och hur många kombinationer med det? Ja, vi har ju 1 miljon rader i ena tabellen, 2 miljoner rader i andra tabellen. Alltså 1 miljon gånger 2 miljoner möjliga kombinationer. Och för att slippa hålla reda på om 12 nollor på svenska är en miljard eller en biljon, eller en triljon som det är på engelska, så räknar vi nollor och säger att det blir 2 gånger 10 upp till 12 rader. Vilket är 2 biljoner rader på svenska. Och 2 trillions rader på engelska. Sen skulle vi dessutom göra kartesisk produkt med projekten. Så vi har kryss. Och då får vi 1000 rader till att göra kombinationer med. Så att här nu, som resultat här, så får vi då 2 gånger 10 upp till 15 rader. Alltså på svenska 2000 biljoner. Och för amerikaner så är det 2 quadrillion. De räknar lite olika med antalet nollor som går mellan varje steg. 2000 biljoner eller 2 gånger 10 upp till 15 rader. 15 nollor. Och sen skickar vi alla dessa 2000 biljoner rader till selektion. Och då kan vi, eftersom det är AND här, så kan man ju göra dem efter varandra. Så blir det sen enklare att flytta om också. Och här uppe då så har vi till sist projektionerna. Så. Om vi nu tänker oss att databashanteraren inte har någon optimerare utan att den faktiskt kör det här. Vi tänker oss att du har skrivit en liten subrutin i databashanteraren som gör kartesisk produkt, genererar resultatet. Och vi har andra subrutiner för selektion och projektion. Så hur kommer det här att funka?
Och till att börja med så kan man skilja på det vi kallar materialiserade mellanresultat och strömmar. Jag skriver materialiserade mellanresultat eller strömmar. Och materialiserade mellanresultat, det är helt enkelt att man faktiskt räknar ut resultatet och lagrar i minne eller på disken. Medan strömmar är att då varje rad som jag skapar där skickar det vidare direkt till nästa. Det behöver inte vara parallella processer, utan man kan liksom göra turas om och köra lite grann. Men då behöver man inte mellanlagra. Om vi börjar med materialiserade mellanresultat, vi faktiskt mellanlagrar saker. Hur stort är det mellanresultatet som ska lagras här? Ja, 2000 biljoner rader. Hur många bytes blir det? Då får vi försöka räkna ut hur många byte en rad är. Och kartesisk produkt och även join, då får man ju alla kolumner från alla tabellerna. Så vi kommer att ha en ganska bred tabell där som består av de här kolumnerna, de och de, alla de här åtta kolumnerna. Och låt oss säga att det här är 4 byte, ett vanligt 32-bitars heltal. 4. Och sen kan vi ha 40 tecken för namnet, 32-bitars heltal, 2 nya 32-bitars heltal, 4. Och så säger vi 36 byte på projektnamnet. Och så räknar vi, hur många byte blir det totalt? 100. Ja, vilken tur det blir. Så att antalet byte här, då ska det vara 2 nollor till. 2 gånger 10 till 17 byte som ska mellanlagras. Och hur stor är de största hårddiskar man kan köpa nu för tiden? Om man går in på Dustin eller något motsvarande. 4 terabyte. Jag kollade att det fanns 8 terabyte. Så vi delar med 8 terabyte för att se hur många hårddiskar vi behöver. En megabyte är 1 miljon, en gigabyte 1 miljard och en terabyte 1 biljon på 10 upphöjt till 12. Så jag delar med 8 gånger 10 upphöjt till 12. Och om jag nu räknar rätt då, så får jag 25 008 terabyte-diskar. Behövs för att lagra det där mellanresultatet, och det går ju inte riktigt realistiskt. Det kommer ju inte att funka. Så låt oss använda strömmar istället. Vi behöver inte mellanlagra mer än kanske en rad i taget. Vi skickar det vidare hela tiden uppåt i trädet. Då måste vi räkna på hur lång tid det tar. Vi inser att det här kommer att ta jättelång tid. Att fylla 25 000 hårddiskar med data, det kommer att ta ganska lång tid. Men om vi inte gör det utan bara skickar iväg saker uppåt i trädet. Ja, det blir lite jobbigt att räkna ut. Vi vet inte hur databashanterare fungerar. Men som någon sorts snabbast tänkbara, så kan vi tänka oss att processorn på min dator hemma är klockad i 4 GHz. Och om vi tänker oss att den kan generera och skicka vidare en rad per klockcykel. Nu är det lite där optimistiskt, för att den ska liksom hämta data, den ska göra, bygga ihop och hålla på. Men snabbare lär man inte få det, i alla fall inte med en process. Och då tar vi 2 gånger 10 upphöjt till 15 rader, delar med 4 gånger 10 upphöjt till 9. Ligger här så. Och om jag minns rätt hur jag räknade och faktiskt räknade rätt, så får jag det här till 6 dygn ungefär.
Och det är inte rimligt heller. För att det här är ju en ganska liten lott av oss. 1 miljon rader. Det är inte så mycket. Eller 2 miljoner. Och det är en ganska enkel fråga. Och kör vi det här på riktigt nu så tar det mindre än en sekund att få svaret. Så att det här är uppenbarligen fel sätt att göra det. Så låt oss koppla in optimeringen i den här databasen och faktiskt göra optimering. Och då ska vi då titta på vad man kan göra. Och det första vi ska göra, det är någonting som vi kallar för heuristisk optimering. Var kan jag skriva det? Här kan jag skriva det. Och heuristik, det är enkla regler, tumregler för hur man ska göra någonting. I det här fallet hur vi ska flytta om saker i trädet. Och vad kan kännas smart att göra? Jo, det första är att selektion tar ju fram bara en del av raderna. Och som vi såg förut när vi hade de här kontoren och Gnestad. Så att göra selektionen först, innan man börjar bygga ihop tabellerna, det är ganska smart. För då har vi mindre resultat att jobba med sen. Så att om man tar varje sån här selektionsoperation och trycker ner den i trädet, det vill säga att den ska göras så tidigt som möjligt. Till exempel har vi den här. Lön större än 1000. Ja, när kan vi göra den så tidigt som möjligt? Hur långt ner kan vi trycka ner den i trädet? Ja. Dit. Så före den där operationen. Så slipper man hålla på och jobba sen i resten av trädet med alla de som ändå inte kommer med resultat på slutet. Och samma sak det här med Apollo-projektet. Hela vägen upp hit har vi alla projekten. Men vi är bara intresserade av Apollo-projektet. Så hur långt ner kan vi trycka den? Ja, dit. Vi kan börja med den och slänga alla rader. Projekttabellen som vi inte är intresserade av. Sen har vi de här två andra. A-nummer lika med A. Och hur långt ner kan vi trycka den? Kolumnen A-nummer kommer ju från tabellen A och kolumnen A kommer från tabellen AP. Där. Ja, precis. Så. För att nu har vi ju kolumnen A-nummer och kolumnen A. Och ja, här så kan vi då göra det. Och hur är det med den där? Ja, vi behöver P som kommer därifrån. Vi behöver P-nummer som kommer därifrån. Och det har vi inte förrän här. Och, ja, då kan vi inte trycka ner den längre än den redan är. Så, då har vi fixat till det lite. Vi ska rita om det här trädet nu så att vi får de här förändringarna. Men första steget som vi gör är att tryck ner selektionsoperationen så långt ner i trädet som det går. Selektion, pi lika med
Kanelbullar. Kartesisk produkt. Här har vi selektion. Hetman är lika med Apollo. Selektion. A-nummer är lika med A. Och här är den kritiska produkten. Och sen hade vi först selektion lön. Så var det 1000. A-tabellen. Kan vi göra något annat som är smart? Ja, ni kommer ihåg vad vi sa om att en join egentligen är en kartesisk produkt och sen lägger man på ett villkor för att få bara de rader som hör ihop istället för alla kombinationer. Och här har vi en kartesisk produkt följt av ett villkor. Kartesisk produkt mellan A och AP följt av villkoret A-nummer är lika med A. Det vill säga, det blir en join. Join på A-nummer lika med A. Det där är ju riktigt bra att göra. Vi slipper göra den här jättestora kartesiska produkten. Istället så gör vi en jobb och får ett mycket mindre resultat. Kombinerar man ihop varje anställd med de projekt som den anställde jobbar på. Och hur många rader blir det i jobbresultatet? Förslag. Kommer du upp varje anställd med projekt som arbetar på? Vad sa du? Så att vi skulle koppla ihop varje anställd på det här projektet de arbetar på? Ja, vi ska göra ihop A-tabellen med AP-tabellen. Så varje anställd ska göras ihop med de rader i arbetar på-tabellen som hör ihop med den anställd. Till exempel nummer 1 Olle kopplas ihop med den raden, nummer 1 Olle kopplas ihop med den raden, nummer 2 och andra kopplas ihop med den raden och så vidare. Ja, hur många rader blir det? Blir det dubbletter för de här, ja, Olle kommer att vara med. Olles data, 1 Olle 1000 kommer med 2 miljoner. Ja, 2 miljoner, för att vi kan utgå från det här. Vi fyller bara på med data om nummer 1, data om nummer 1, data om nummer 2. Så att resultatet som kommer ut här, det är ju 2 miljoner rader. Nu förutsatt att alla jobbar på 2 projekt. I genomsnitt så kommer ju det vara så att alla jobbar i genomsnitt på 2 projekt för att 1 miljon, 2 miljoner. Ja. Och om vi antar att det här är ett referensattribut som refererar dit, då kommer ju, om det står att en anställd nummer 3 jobbar någonstans här, så kommer det också finnas en anställd nummer 3. Sen kan det ju vara en del som inte jobbar på några projekt alls och istället får någon annan jobba på fler projekt. Men då kommer den personen inte med. Men det blir ändå 2 miljoner av det resultatet för att det krutar på det här. Ja, istället för 2 biljoner som vi använder. Så att vi får ett mindre resultat med en faktor 1 miljon. Sen kan vi göra samma sak med den här kartesiska produkten på det biljoner. P lika med P-nummer kan ju användas för att koppla ihop AP-tabellen med projekttabellen. Så vi gör om kartesisk produkt för en selektion till en join på villkoret P är lika med P-nummer. Ja, och nu gör jag förresten när jag sa att det blir 2 miljoner, för att en sak som vi har gjort här är ju att flytta ner den här selektionen. Så att det är ju inte alla miljoner anställda som vi gör här ihop, utan det är ju bara de som har mer än 1000. Så att
en del, låt oss säga Olle här, som ju faktiskt inte har mer än 1000 i grad. Olle kommer ju att filtreras bort här. Så Olle kommer inte med hit. Så att det blir färre än 2 miljoner. Och hur många färre? Ja, det beror ju på hur många som blir kvar här. Och ska man då gissa någonting, om vi inte vet vad det är för valuta och om det är timlön eller månadslön eller vad det är, så kan man ju inte säga så mycket om hur många som blir kvar. Men man kan göra någon vild gissning och säga hälften. Så om vi säger att den här behåller hälften av de anställda, då är det ju en halv miljon, 500 000. Och då var det ju inte en miljon som kom in här i juli, utan det var en halv miljon. Och då har vi inte en hel miljon, utan då är det bara en miljon. Samma sak med projekt. Nu, eftersom vi vet vad ett projekt är och vad ett projektnamn är, så tycker ju vi att det verkar konstigt att hälften av projekten skulle heta Apollo. Ja. Nu är det ju ett lika med. Vi har inte sagt att projektnamn är lika, så vi vet inte att, och det kanske är väldigt populärt att kalla sitt projekt för Apollo för att lura folk att jobba på det. Så att, låt oss säga, bara som en vild gissning här, att en tiondel. I så fall så, av de 1000 projekten, så är det 100 projekt som kommer här. 100 då. Och nu ska vi göra en join 1 miljon rader med 100 projekt. Och då får vi försöka gissa lite om hur stor sannolikhet det är man är med just de 100 projekten och sånt. Men vi har 1 miljon rader, låt oss säga att det är utspridda på projekten. Det här är en tiondel av projekten. Låt oss säga att det blir 1/10 av raderna, om det är 1/10 av projektet. Så 1 miljon rader kommer in med 100 projekt, då får vi ut 100 000 rader. Bara för att göra lite uppskattning av hur mycket data det blir. Så, det här med att göra om till join, det var alltså någonting bra. Så att steg 2 här. Gör om kartesisk produkt följt av selektion till joinar. Sen kan man göra ytterligare en sak, och det är att trycka ner även projektion. Nu kommer det inte att påverka antalet rader, för att projektionen tar ju bara bort kolumner, inte rader. Men till exempel, vi vet att här uppe så är vi bara intresserade av, i slutresultatet, anställningsnummer och anställningsnamn. Så till exempel budgeten för projekt. Det finns ingen anledning att behålla det och hålla på och lagra det på våra 25 000 diskar. Där, utan det skulle man ju kunna ta bort ända här nere. Här skulle man kunna göra projektion och behålla bara P-nummer och P-namn utav projektet. Och på liknande sätt så kan man trycka ner projektioner också. Till exempel, när vi är klara med lönen här och har kollat vilka som har lön större än 1000, då behöver vi inte lönen. Så då kan vi lägga in en projektion här som bara behåller A-nummer och A-namn och slänger lön. Och så vidare. I synnerhet om man ska mellanlagra resultat på disk, vilket man ibland behöver göra, så kan det vara bra att ta bort saker. Men det som jag tänker koncentrera mig på är just det här. Tryck ner selektion så långt som möjligt, och sen när man har gjort det, göra om till joinar där det går.
Det var ju helt uppenbart att det här nya trädet med selektion tidigt och joinar var bättre än det här. Men kan man göra på flera sätt? Ja, en sak är ju joinordningen. Som det är nu så gör vi ju först join mellan tabellen anställda och arbetar på. Och sen tar vi resultatet av det och joinar ihop med tabellen projekt. Man skulle kunna göra annorlunda. När vi skrev SQL-frågan så hade vi sån tur att det stod från A, AP, P. För, ja, det var så vi skrev. Och då råkade det bli så att gör man bara i den ordningen här så blir det A, joinas med AP, joinas med P. Men man kan tänka sig andra varianter. En variant man kan tänka sig det är att man tar P först. Joinar med AP. Och sen joinar med A till sist. Och flyttar vi ner selektion där också. Då inser vi att ja, vi kommer att börja med att ta fram Apollo-projektet. Och ska vi räkna rader här? Ja, vad var det vi sa? Om jag gör selektionen här på Apollo-projektet får jag 100 stycken som jag joinar med 2 miljoner. Och ut ur den joinen så får jag då, låt mig tänka nu, 2 gånger 10 är 75. Ja. Jag joinar alla arbetar på rader med en tiondel av projekt och då får jag 2 gånger 10 gånger 5, så 200 000 rader. Och sen joinar jag med anställda och här gör jag först selektion på lön. Jag har 500 000 kvar. Joinar 200 000 med 500 000. Och vad blir det? Det borde bli... Jag har hälften av de anställda. Jag har 200 000 som här arbetar på rader. Med de anställda jämnt fördelade så kan man ta. Och så joinar jag med 500 000. Ja. Då borde det bli, eller rimligtvis borde det bli 100 000 här också. Och kanske blev det lite bra där för att vårt mellanresultat som var 1 miljon här. Det blev lite bättre. 200 000. Så det där kanske är lite bättre. Hur är det med ytterligare variant? Vi tänker oss den här joinordningen. Vi har ju börjat med A och AP. P och AP. Har vi 3 stycken att välja på så kan vi välja mellan A och P. Jag försöker göra den här joinordningen. Jag vill säga något om den joinordningen. Börjar då joina arbetar eller anställda tabellen med projekttabellen. Förhoppningsvis så kommer våran optimerare som provar olika joinordningar att säga nej, det där funkar inte. Men förutom det här med att trycka ner selektion, göra joinar så får man då fundera lite på joinordning, vilket som blir bäst i början. Men det jag vill komma fram till nu är hur vet man vilken som blir bäst av om vi har
de här två att välja. Och det är ju lite svårt. Nu har jag räknat råder, men egentligen en heuristisk optimerare, den har, som vi sa, enkla regler. Tryck ner selektion, bygg ihop kvartetsprodukt och selektion till jobb. Man brukar inte hålla på att räkna som vi har gjort här med antal rader i delresultaten och selektivitet. Till exempel det här att ha större än 1000 ger en hälften ungefär. Lika med Apollo ger kanske en tiondel. Så att datamängder och selektivitet, jag skriver upp det som problem här egentligen. För heuristisk optimering. Det går förstås att skriva regler för att ja, vi ska börja med de operationer som har mest selektivitet. Vi ska räkna ut hur mycket det blir här och sen jämföra. Men nu, när man börjar jämföra storlekar på mellanresultat, då är det inte de här enkla reglerna. Och inte heller med selektivitet. Och en sak som inte har sagt ett ord om, men som är väldigt viktigt i databaser. Ni kommer ihåg det jag skrev precis i början efter Create Table och Insert. Create Index. Vi har inte sagt ett ord om några index. Rimligen är det så att det spelar väldigt stor roll om det finns ett index på projektnamn och kanske ett index på lön. För finns det ett index på projektnamn och vi ska söka efter Apollo-projektet, då är det ju bara pang och så har vi Apollo-projektet via indexet. Ska vi söka på lön och inte ha ett index på lön, då måste vi läsa igenom hela tabellen. Det har vi inte sagt någonting om. Så jag skriver 3. Index är ett problem för heuristisk optimering. För att visserligen skulle man kunna börja och skriva regler som säger att ja, om vi har ett index så ska vi börja med det. Men då blir det väldigt många krångliga regler. Och även olika algoritmer. Alltså olika sätt att utföra operationer. Till exempel det här med selektion. Går vi via ett index eller ska vi tugga oss igenom alla raderna? Det är ju två olika sätt att göra selektion. Och även joinar kan man göra på olika sätt. Man kan, om man är dum eller inte har några index, göra det på ett sätt som egentligen motsvarar. Gå igenom alla kombinationer och kolla för varje kombination om villkoret stämmer. Det vi kallar nested loop join. Det är två loopar nästan. Så kan man också göra andra typer av joiner om jag har ett index. Till exempel jag ska göra den här joinen på A-nummer lika med A. Ja, om jag får ett antal A-nummer och sen om jag har ett index på A, då är det bara pang, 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 gå in och kolla om det finns någon rad här som motsvarar villkoret. Så att när man börjar vilja göra optimering på riktigt, då spelar det här roll. Och det går inte riktigt att fånga de här enkla reglerna. Utan då lämnar man de här heuristiska optimeringarna och går över till kostnadsbaserade optimeringar. Så ska vi se vad jag ska skriva det någonstans. Jag kryssar över heuristisk optimerare och så här borta så skriver jag kostnadsbaserad optimerare. Det vill säga, och det ska vi titta på nästa föreläsning. Vi gör en kostnadsmodell för att kunna uppskatta kostnaden för att köra de här olika möjliga planerna. Och kostnad, det är ju normalt helt enkelt tiden. Hur lång tid kommer det ta att köra det? Och som jag sagt tidigare, det som tar tid i en databashanterare, det är ju normalt att hämta saker från disk. Det går många tusen gånger långsammare att jobba med saker som finns i primärminnet. Så ofta räknar man antalet diskblocksläsningar. Och det är kostnaden.
Så man kan inte använda kostnadsmodellen för att tala om att det här kommer att ta 8,7 sekunder. Men man kan jämföra. Den här kommer att ta 100 000 diskbrottsläsningar, den här 50 000. Ja, då väljer vi det sättet att köra frågan som tar 50 000 istället. Det går förmodligen snabbare. Och vi ska titta mer på det nästa gång. Men man gör alltså en kostnadsfunktion eller kostnadsmodell som beräknar hur lång tid det kommer att ta för varje plan. Och då kan man ju räkna ner sånt som datalängd. Har jag dubbelt så mycket data så kanske det tar dubbelt så många läsningar att jobba med. Selektivitet, index och så vidare. Okej, slut för det.